Okej, det här blir förmodligen den nördigaste filmen jag har gjort i år. Så här är det, att jag har bilagor i mitt arbete. Och jag vill att bilagorna ska vara med i innehållsförteckningen. Men jag vill inte att det ska synas några sidnummer för bilagorna just i innehållsförteckningen. Det här går ju att fuska till på lite olika sätt. Men nu vill jag göra det på riktigt så att de också blir uppdateringsbara i innehållsförteckningen. Det här kommer att bli en hel del inställningar och hopp fram och tillbaka, och jag kommer att utgå ifrån att du vet hur det fungerar med rubriknivåers koppling till innehållsförteckning. Och sen på slutet så blir det faktiskt lite gammaldags hederligt trolleri. Det här är ingenting för fegisar. Är du med? Det rätt här är att jag måste hitta en ledig nivå i min innehållsförteckning. Och här ser jag ju att jag har rubriknivå 1 på inledning, bakgrund, metod och så vidare. Jag har rubriknivå 2 på syfte, frågeställning och metoddiskussion och så vidare. Och jag har rubriknivå 3 här nere. I just den här innehållsförteckningen syns det tydligt. Men skulle det inte synas tydligt så kan jag också gå till visa. Och så kan jag välja att jag vill visa navigeringsfönstret. Här tycker jag att jag ser tydligare vad det är för nivåer. Det här innebär alltså att rubriknivå 4 är ledig, så det är den jag kommer att använda mig av. Och då behöver jag först och främst ändra till rubriknivå 4 på mina bilagor. Och eftersom att jag nu har navigeringsfönstret framme så är det enkelt att bara klicka här för att komma till första bilagan. Och här markerar jag den rubriken och så väljer jag att jag ska ha rubriknivå 4 på den. Och sen min andra bilaga, samma sak, jag markerar rubriken och väljer att den ska vara rubriknivå 4. Så här långt är det frid och fröjd, men jag är inte nöjd med hur den här rubriken ser ut. Så då väljer jag att ändra utseendet för rubriknivå 4. Jag högerklickar på den och väljer att jag vill ändra den. Och jag vill att den ska vara i Arial, storlek 18 och fet stil. Och när jag nu ändå håller på att greja med den så kan jag ju ta och lägga till att det här är just bilaga. Så kommer jag ihåg det sen ifall jag skulle behöva lägga till fler bilagor. Så jag okejar det. Och nu ser det ut som det ska på bägge mina bilagor. Så här långt är jag jättenöjd. Nu går jag tillbaka till innehållsförteckningen. Så ska vi se vad det här har haft för effekt så här långt. Jag markerar min innehållsförteckning och väljer uppdatera tabell och hela tabellen. Och nu kommer jag inte att bli glad. För nu försvann de helt och hållet från innehållsförteckningen. Och så vill jag ju inte alls ha det. Rubriknivå 4 ska synas i innehållsförteckningen. Då behöver jag gå till referenser, innehållsförteckning och anpassad innehållsförteckning. Och här behöver jag välja att jag vill ha 4 nivåer med i innehållsförteckningen. Och så klickar jag okej där och ja där. Då kommer de tillbaka igen. Vi är fortfarande en bit ifrån målet som du märker. Jag vill inte att de ska vara så här plyttiga och indragna, så det tänker jag att jag fixar med en gång. Och det gör jag också genom att gå till innehållsförteckning och anpassad innehållsförteckning. Och sen väljer jag knappen ändra för att ändra hur nivå 4 ska visas. Nivå 4. Och så vill jag ändra hur nivå 4 visas, och den vill jag ha i storlek 12 och jag vill ha den i fet stil. Och jag vill heller inte ha något indrag, så då går jag till format och stycke och så tar jag bort indraget. Och okej och okej och okej och okej och ja! Och nu ser det ut exakt som när jag började. Så nu kanske du tycker jag är helfjöldig. Vad var detta bra för? Jo, när jag har lagt hela grunden som behövs för mitt lilla trolleri. Det ser ut exakt så som det gjorde tidigare. Både i arbetet och i innehållsförteckningen. Men den stora skillnaden är nu att bilagorna är rubriknivå 4. Jag har bara fått dem att se ut som rubriknivå 1. Och det var just det jag ville. Nu är det dags för trolleri. Då håller jag nere Alt-tangenten på tangentbordet och så trycker jag på tangenten F9. Och då ser du att då försvann liksom hela innehållsförteckningen. Och istället så kom det en liten kod som talar om hur den ska funka och se ut. Och det är i denna koden jag måste gå in och skriva. Och då ska jag ställa mig precis framför det här bakåtvända snedstrecket där det står O. Där ska jag vara. Och så ska jag ha ett nytt bakåtvänt snedstreck. Det får mig att hålla nere Alt-GR och trycka på plustangenten. Och sen skriver jag bokstaven
en, mellanrum, citationstecken, 4 minus 4, citationstecken. Och sen behöver vi ha ett mellanrum till O-et. Jag markerar utanför så ser du tydligare. Exakt så här ska det se ut. Nu är vi nästan i mål. Jag håller nere Alt och trycker på F9 igen så att min innehållsförteckning kommer tillbaka. Och sen så tar jag och klickar på uppdatera tabell och säger simsalabim, uppdatera hela tabellen. Hokus pokus, filiokus, badam! Och det här var ju ganska mycket jobb för att få bort några siffror. Men själva vitsen med att jag har gjort så här, det är att nu är de här bilagorna en riktig dynamisk del av innehållsförteckningen. Och det innebär att om jag nu senare går tillbaka och ändrar titeln på en bilaga eller lägger till en tredje bilaga. Och sen går jag tillbaka till min innehållsförteckning och väljer uppdatera tabell och hela tabellen. Så kommer de ändringarna att komma in precis så som de ska.